Men upp med benet och släng dig upp. Men kom igen nu då. Upp med benet. En gång till. Nej men kom igen, en gång till. Men det ska ju liksom ta ner bit. Jag kan ju inte ligga där som en säl på sandbåg. Nu kommer fodervanken, vet du. Hon bara mat. Jag har aldrig sett någon fika i den kåren. Men nu står hon ju still där. Ja, det står jag äter. Kom fan tydligen i fodret. Jag blev idiot. Hur ska det här sitta på vintern? Oj! Okej, det gick. Var slog du i? Det går det. Var slog du i? Vart slog du i? Det gör lite ont att åka av.